Och så på spår 6, Kevin Eriksson ifrån SMK Trollhättan, Sjunde Års Biltjänst, som vann sitt första hit. Nu har han en lång väg upp. Ja, där har han ett styvt högerben ut för backen. Han ser upp till fjärde plats i alla fall. Och det är ju vild kuppling där framme. Reinoldsson, Börjesson, Eriksson. Och Kevin Eriksson då genom alternativet tillsammans med Stifter. Reinoldsson, Claes Börjesson, Patrik Eriksson. Oj, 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 får alla plats här nu. I längden får de ut det, det vet vi ju. Ja, då är ju Kevin Eriksson där, nosar också. Men jag kört alternativspår uppe på en tredje plats. Jassa lite över krönet här. Reinoldsson spar sig till sista rundan, även Patrik Eriksson. Här händer det grejer hela tiden, ingenting har avgjort. Bra tempo där nu med på Erikssons grabbarna, andra tredje plats. Kan de jaga i kapp Reinoldsson? Ja du Kevin, löser du det här? Ja då. Taktiken satt som en smäck även i andra omgången för Kevin Eriksson som är först över mållinjen. Då har han maximala 14 poäng. 5 poängen till Reinoldsson har han 10. Och Eriksson har 7. Claes Börjesson 8.